fiska av mot den. Vad heter questen? Eller vi ska inte göra en quest då? Ja, vi måste göra public event och öppna kister. Questen heter Legacy Path of Splice. Ja. That's one fancy glimmer drill. Knowing you, it won't look that way for long. Jag tror jag kört in allt. Allt du hittar blir inte till. Dog du med eller? Nej, ja, jag tror det var du. Nej. Oh shit, våga chansa på detta. Vad gör du? Ja, det gör du. Ingen på många base. Nej, lite så. Jag ja. Åh helvete vad han får ut på. Ja, det är fel vapen. They're heading for another site. Find next extraction site då. Det är fel vapen. Det har ju från min köp. Fan är det någonstans då? Vet du vart det är eller? Nej. Nej, inte jag heller. Jag satt och kollade hur det var. Här borta. Nej, du är där. Jag lyckades få inte köra ner allting. Nya fötter i fötter. Den här fick jag. Vad är du? Vad är du? Jag blir rädd. Nej. Här är jag. Med fan.
Nej, som jag fattade rätt är det det vi ska göra. Mm-hmm. Jag ska kolla igen så att jag läste fel. Jo, vi fick såna. Vi behöver typ en till. Okej. Okay. Så vi kör på den. Kör vi TP. Nej, vänta, jag gjorde innan jag körde själv. Mm-hmm. Bara hoppade jag lite. Vill du vara TP nu eller vad sa du? Ja, vi TP nu. Kommer inte. Ja. Nej. Oj, sen typ till höger typ från där var vi igen. Ja. Out the fuck edge. Jag tror det, jag är ju laddning sent, mm. Så sent. Det var... Jag hoppas... Oh fuck, nu är jag ju stendöd ju. För att jag hoppade ut därifrån ju. Aha. A lot of gaps in my sensor net, I guess. Survey over here and try not to get, splattered. So you think you're gonna come in here and dig, do you? What will stop them, I wonder? Jag såg inte de där, fast det är svårt med dig. Nej, taxit står då. Ja, det gör vi det. Det är bra. Du fick lära dig en hållare, Röga. Nej, jag... Jag vässar det, eller? Nej, jag vässar. Jag trodde att jag var säker. Jag såg inte det. Ja. Jag vet inte. Kom igen. Kommer I have no idea why that might be. Fick vi alla nu? Jo, nu tror jag. Sista. Så, vad ska vi nu göra? Nej. Quest. Vex. Launch override mission by the destination hub. Okej. Okay. Ska vi hem? Hem. Recommended power 1300. Mm-hmm. Require season pass. Fuck you. Det kan vi inte göra, då. Oj. Hä? Nu vill vi inte följa den. Inte den heller. Du har flytet huvud, så jag kan inte stå på.
Kan vi göra en också? Eller en sån bubblig? Den här kan vi köra. Det är någon High Plains Blues. Ja. Jag tror du har den också. Du bör ha den. Och jag har den. Ja, det är säkert. Jag hoppas det. Jag förstår fortfarande inte mycket i spelet, men ja. Alltså riktigt vad det går ut på. Ja, det är ju några små bövercutscenes som är med. Ja, men. Nej, men alltså, vad det är... Det är ju ett FPS-mål. Ja. Yes. Men just när man är endgame, vad gör man då? Acceptance. Marasav, my sister, your queen. Jag vet att det är massa regler. May be gone. Va? Jag vet att det är massa regler. But she is with us now. And vi borde kanske komma in klar. As for you, my friends, my barons. Ja. You embraced me when I was cast out. And for that, I gift to you the bounty of the Tangled Shore. Go, unleash upon the fallen. Chaos. By your grace, Father. You would be proud. The Reefborn's love for their queen remains undiminished. Love is fleeting, but devotion. Now that is forever. Not one of them has ever shown more strength of devotion than you, my dear brother. The Awoken cannot be trusted. You and I know that better than anyone. Together, we can bestow upon our people the fortune they so richly deserve. Ja. Extinction. Ja, precis. Man kan sitta och slösa spelet. Det var som jag väntade på att du skulle komma. Bara hoppade in och körde sådana roll. No. Ja, det är spännande ut. Hoppar över från planet för att göra det. Free me. Ja, ja. Så tror jag de här är typ main quest, det känns som att... Ja, det gör det. Faktiskt. Jag tror inte det är helt enkelt. Det är inte. Det gör mig känns. Vadå? Du vill kolla om min stream. Det är det är så jävla högt och okej på ljudet. Så, det spelar jag. Ja. Det här förändrar det. Faktiskt. Men så fort vi har sett klart nu ska jag gå. Eller höja ljud. New step. Ballfilm. Yes, sir. Sen har man laddningsscenerna. Långarna. Ja, det verkar vara streamen. Där är det. Ljudet såg. Ja. Jag hörde innan att min mic var ju 300 gånger högre än vad spelet var. Ja, den är nice. Bara hoppa ner spitet. Ja. Ja, men för helvete ännu mer. A lawless frontier of outlaws, scavengers, pirates. Jag vill ju panga. Murderers like Aldrin and his fallen would fit right in. Ja, det är jag med Daniel. Men fan vad ägda vi blir. From the fallen cast inquisitors well to that ancient woken watchtower on the horizon. Leave no stone unturned. Aldrin can't hide from us. Det var kul som fan. Alltså, vi hade kunnat pusha igenom det. Ja. Det får vi göra nästa gång.
deras försök till. Kan man försöka komma runt... Jag vet inte vad vi har på powern. Nej, men jag har inte mycket. Jag har 12,65. Ja, jag har 12,32. Vägrar ju få lot. Okej. Ikora told us Cade's killers are skulking about the tangled ship. Jo, ska man gå och balansera på detta med? That's all we've got. Let's get to searching. Aldrius and Fawn can't hide from us. Det känns som det är just nu. Ja. Vad sa du? Jag gjorde helt plötsligt. Jag vet inte ens att det var gubbar. Nej, jag såg på något som var det. Så bara... Det var nära. Jag tror jag landade med din pärling på. Hittar du mat? Nej. Jag tror vi ska ändå lämna i gubbar, tror jag. Ja, och titta. Ja. Åt ditt håll. Ja, jag tror det. Jag är inte säker. Jag är inte en vanlig. Men det är något här i alla fall. Nej! Dog det? Nej, men du vet, jag måste hålla inne space för att det ska hända något. Inte gömd det. Vad är det vi ska göra då? Eller vet vi inte. Vi ska... Söka. Find Cadence Killer. Vad han är som du skjuter i ansiktena. Det är filmen såg du. Gotta be a way forward if we keep looking. I've marked a suspicious energy signature on your display. Might be worth checking out. Hittar du en poppis? Hallå, eller? Jo, jo! Sån här på teppan-grej. Kolla här. Huh. Well, that's gotta be something. Peekaboo. Jag tror det ska vara lite mer gubba. Eller sån här lugnet för storm. This is some kind of smuggler's tunnel. Är det kartellen som smugglar droger? Ja. Eller, ja. Eller det är ju inte i sig inte droger kanske, det är... Har inte du vägen? Vad har du där? Jag överallt. Jag tror du hackade den, sen bara försvann du hit och så... Ja, men det gjorde jag. Jag startade den, tror jag. Eller om den buggade. Vad är det? Där, motherfucker, där, motherfucker, där! Ja, oh jävlar, vilket Sverige är lite. Killen som vägrar dö då, eller? Nej, det står på den där en kul gubbe som bara gömde sig eller tepa. Those were the creatures we fought in the prison of Eldos. Ja. They're spreading. Han brukar ta dig med. Nej. Han ligger där. Alltså fast med hela armen i väggen. There, on the ridge. Så tar de besättning då. Han ser farlig ut. Han är inne. Åh, dra! Spend my sword. Det var inte mitt med. Jag tror att vi sitter och snackar andra uppe. They're sucking the ether out of this servitor. Corrupting it. Här kommer han. Han kommer att få på. Åh, är det sådana här jävla bombos?
så mycket. Va? Det spann i ansiktet. Someone's hacking our comms. You're late. Here I was thinking I'd be hunting Aldrin alone. Pet revenge. We need to talk face to face. I'm on my way to see an old acquaintance. Word is, he wants Aldrin and his barons dead as much as we do. Problem is, the feeling is mutual. So my acquaintance is laying low in a hidden bunker. If we want him to open the door, we can't leave any witnesses. Clear the area. Oh shit. Jag vet inte vad som det är. Sid heter den av rätt spel till mig. Ja, men det är ult. Och det är det ju. I'm sending you some backup. Please, don't shoot the backup. Oh, jävlar. Jag har en backup, jaha. Vad fan är du för en jävla igelkott? Oh, did I forget to mention that? Han ser ut som en sån här, vet du? Piggsving. Ska jag landa han i ryggen med så får man ju... Vilka ska vi skjuta på? Ni ser ju likadana ut allihop. Allt som rör sig skjutas. Åh helvete vad snabbt det var med en jävla raket. Här är jag så clear. Not that I'm complaining, but why are Fallen fighting against other Fallen? The Scorn aren't Fallen. Not anymore. Okej, nu är det andra grejer här. Kolla till höger, det är helt på gång. Vad är detta för någonting? Nej, det var en motug. Oj, det var du då. Nej, nu sköt jag på dig. Ja, men jag tänkte jag höra vasken. Jag tänkte att man är utan. Nej. Jävlar, det spårade sådana mitt på.
Vem är det som skjuter på mig? Det är alltså det bra. Has the power to resurrect dead fallen as frenzied, bloodthirsty puppets, and he believes Aldrin gave him that power. So Aldrin and the Barons murder Cade, and then come here. What's so special about the Tangled Shore? That's not my secret to tell, Guardian. It's the reefs. I'll say this. Aldrin sent the Barons here for a reason. I just need to confirm my suspicions. No. Same boat, släng dig i väggen. Kan man vara bossen här? Eller? Ja. Kan man vara bossen? Ja, det. Jo, den sista starten där, det är helt annat. Jag sa att han var bossen. Jag hade rätt bra koll på det här. Åh, åh, åh. Jag får komma som en gång. Jag får bli skit. Great. Now get over here. Nej. Nej. Shine your shoes, Guardian. You're about to meet the spider. Meet the spider. Kul om man sagt fluga istället. The fly. Precis, va? It is in Petravenge. The worst jailer in the solar system. Helvete, han var inte liten. What brings you to my home away from home? Away from home. Sitter han nere i mammas källare där eller? On the run, are we? I heard you lost the shore. Ja, de sa att det skulle komma en Destiny-film eller att det var prat om lost att my shore. Thought you might want some help getting it back. Destiny movie. The Guardian. And where, oh where, pray tell, is its ghost? Never mind the ghost. There were two Guardians at the Prison of Elders when it fell. Cade 6. De skrev 2021-09-09. The three of us want the same thing, Spider. Aldrin and his Barons. Dead. Oh, what is this? Oh, nej, men de film. I see. Despite our clear, mutually aligned interests, I'm sorry. But I can't help but feel like it is I who will come up short. Kolla vad cool min gubbe är. Det står att de har börjat jobba på Multiple Destiny 2 movies. En television-serie. Go, scratch your itch. Det är nice, ja. Eller? Then we can just say, kan bli vår sång, ju. Thomas, vill du ha den här sången? Ja. Do we have a deal? Nej, det har vi inte. Deal. Deal. Fan, står de riktigt alltså. Vapen på mig, ska de dö eller? Ja, jag ser inte med det. I will kill you, my friend. Hej, då var det klart. Ni är step. Talk to Petra. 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 Kan inte bli mer svenskt alltså. Ja, det är talk to Petra. Petra. Doktor Peter. Petroverna. Peter. Peter. Yeah.
Filibuff. Kommer gärna där på någon. Va? Ooh. I will talk to you, my friend. Ge mig bounties. Bounties är bra. Kanske. Kolla, wanted. Quality accessory. Nej. Vad vill du med då? Får man då? Oh. Kinetic weapon. Toto Spider. I'm sorry about Kate. Kul att han har fått ett namn. Jag har ingen pilbåge. Ja, jag vet. And my... Jag trodde det var något nytt för oss. Near step. Bounty is complete. Den är asdålig. Antingen så lägger vi duktigt långt före i story mode. Vi ska göra 4 bounties. Och så älskar jag att han verkligen har världens största källare med. Innan man kommer ut. Aha. Mammas vulva. Jag måste testa, nej. Nej. Det är fitta. Har han ute eller? Oh my god, den har varit grym. Fan vad pengvågen är. Nej. Den är grym. Den är inte lika grym som mig. Loot! Loot, loot. Jag var lekt med en pengvågen. Får du tråk eller? 7000 är ungefär. Vad var det där? Nej, det är en bank. Du ska... Aj! Aj! Vad fan har mitt vapen? Vad fan gör jag sån här lustig AOE-DMG plötsligt för då? Vänta för något. Vi har det jolke här med då. Jag älskar pengar nu. Ska vi in där? Alltså, jag letar efter bounties. Jag vet inte riktigt vad vi vet om bounties ska göra. Jaha, det är... Jag fattar inte att det är någon annan snubbe. Om du kollar upp vad det är för någon bounce vi ska göra. Ja, det är så. Jag sa att jag kunde utgöra vapen med dig. Nej, men. Ja, jag ska leka lite innan. Men nej, för så här skulle du kunna använda den pilbågen till som första vapen. Så. Och dra åt helvete, det var inget sikte i den här då. Pilbågen, nej. Det är för att använda den. Ja, inte ens kolla upp vad vi ska göra. Kolla mig i liv. Fas. Bara för det så kommer folk springas direkt mot. Vi ska luta chess, skjuta headshot, döda fåglar och... explore the lost sect of kinship dock, ner till Island. Varför det då? Men älskar att han står bakom en hörna och skjuter på dig. Vi ska vara hatet. Han ska vara en sån dungeon. Det såg kul, det går det. Ja. Kan man som Robin Hood? Honom ska jag... Bounty complete. Att jag ska se vad vi ska... Gick vi förbi? Vad gjorde vi? Nej, jag fick fan ingen bounty complete. Ja, vi ska in i dungeon. Jag vet inte riktigt vad den är. Här är den, tror jag. Nej, men jag fick faktiskt en bounty klar. Ja, jag tror det. Ja. Men du bara prata om dungeons. Det vi ska göra. Jag vet inte. Ja, inte en sån igen. Nej, varför dubbelhoppar den utan att jag vill det? Du klarar den, va?
ska in här till höger. Här är han med. Världens högsta hopp. Jag ska bara testa en grej. Jag ska. Oj, jävla. Jag ska bara kolla igen. Kulla, hej, kulla. Jag har massa nya grejer. Åh, helvete, han blev inte enskottad på den alltså. Jag ska se om jag kan uppgradera den här bara. Hur gör man det nu? Vad fan är du kaxig om? Så exploderar de här. Ja. Ska se vad jag fick. Fick han kul? I need some powerful weapon. Jag undrar vad jag ska ha för stats egentligen. Mobility, resistance. Inte intelligence. Så har han det. Jag ska loota mer kister och lite mer headshot. Fan vad jag saknar CS när man kunde bunny jump. Ja, den går jävla inte här då. Nej. Va? Fan. Ska du behöva hoppa härifrån? Ja, jag hoppar rakt ner. Jag med. Fan, nu... Aj! Vi behöver alltså hitta lite kister. Gäst. Oh, den är stark i där borta. Han var inte så kul att skjuta lite. Han är hässad.
come out. Die, motherfucker. Vad sa jag? Jag tog en plötsligt. Långt bort åt helvete. Tror du det? Det är ett world event typ. Nej, vi kan vara här. Stora fiskar var alltså. Men är så jävla arga för hela tiden. Fan har jag gjort dig? Han skjuter nu på mig. Fan, finns loot då? Vad är det för någonting? Det här ser spännande ut. Ja, har du inte lämnat mig sticket så? Jag gärna hos med dig. Räcker jag säga för dig att en låda här så kommer du komma och flyga. Stack uppåt. Hall of the Exalted, the Tangled Shore. Oh! Fallen of the Ball, Scorn or Hive, I don't care who. Just put them down. Nej, jag tror jag tyckte du stack åt det hållet så jag bara körde ju sen så bara nej. Ja, du var långt framme hela tiden. Ja, men jag tog den. Bil. Helvete, du är full. Aj, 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 buff. Jag har också en sån här jävligt lång tunnel, jag vet inte ens vad den leder till, jag vet inte var jag är på väg, jag vet ingenting. Jag fattar inte, men jag ser det. Nu ser jag det i alla fall. Nu är jag upp den. Här ser det farligt ut. Åh, helvete vad det är någonting som skjuter på! Helvete! Fan, de skjuter uppe.
Och den är jävlen är immun med. Those fallen dead around the shore is all useless garbage. Sometimes you get lucky. Hur långt in i en tunnel? I think today is your lucky day. Jag springer ut i öppningen. Jag kan springa ut i öppningen. Jag tror inte den var världens djupaste tunnel. Detta. Så kolla, klicka upp en stream. Kolla höger upp. Nej, jag vet inte. Ja, men du vet var du går in eller? Nej. Jag tror det här har kommit till höger. Nu är jag vid utgången. Och nu är jag snöjd. Fan, är du under mig eller? Jag är på ytet. Ja, men det är jag med här. Jag tror att du är under mig. Det är lugnt på samma karta. Ser du vad jag är eller? Du har stuckit ännu längre än mig. Chest. Ah! Lo! Jag fick med dig. Nej, jag har inte väckt dig. Lo! Hela. Ja, jag har nog med. Jag har 3 kvar. Men för helvete, skulle bara spana med. Vad fan tar du nu vägen? Där. Så du hade ett skott i bussen. Men... snabbaste världen försvinner eller? Så, fan till komplett. Fan, jag älskar pilbågen. Ja, det är nice. Den var, alltså, den är lite trött att träffa, men ont gör den. Alltså, jag tycker den är grej. Nej. Du! Hoppa ner här. Fan, jag såg här. Jag såg att du bara försvann. Det var ju ett riktigt mening. Jag skulle hoppa på ytan. Ja, det verkar häftigt. Jag ska se vad det är.
Fan, det var en... Ja, men det måste finnas en... Ja, en lust... Ludda. Oj. Akta bakom dig. Jag gillar den lilla explosionen efter träffar. Ja. Men dessa har inte jag riktigt förstått detta. Någon sån här jävla... De spånar alltså. Ja, om det är verkligen det. Ja. Det står någon mer här. Nej. Stod det där Bounties 3-4? Nej. Quest. Ja, jag behöver göra en till. Ja, jag behöver en ladda till. Lägga. Nej, också någonting. Fast det kan vara typ bara... Jag vet inte, jag tror man har... Jag vet inte vad man har. Jag såg det någon ställe kunde man lämna ett sånt på. Det kom reputation. Men blommorna? Ja. Men det var inte här liksom. Ja. Då ska vi ta upp den här då. Ja, kan okay. Det är en av 40. Där är ladda. Ladda. Benkorten var igång, bara ladda! Big to the spiders. Ja, vi kan göra den här. Kommer jag tog det. Yes. Nära. Han var, det är rätt sjukt att hoppa, skjuta pilbåg, tror du? Den är inte lika... Träffar inte lika många vapen. Han är mycket till och kvar, va? Det är en till där var bara. En shot i Janne. Så jag fick jävla tråkiga vapen. 12.55. Synd bara att inte det är en legendarvapen. Jag vill bara testa en grej på det. Ja. Jag ska inte göra så du gör. Guardian Tom! Vad fan! Alltså jag stod inte riktigt och var med. På grund av att... Nej, jag stod och kollade vapen. Jag körde in med den bilen. Aj! Det var inte riktigt där jag skulle ta tag i. Han ska nu. Hon dör till ut och typ precis där jag har sitt hand. Jävlar hon tror jag. Emellot. Hej, massa grejer. Jag fick någon... Alltså, de consumables och sånt. Vad fan är det? Jag vet inte. Jag vet inte vad helt då. Jag måste ha ett närvapen. Om jag ska ha pigbåg. Jag kan inte ha något av det. Ja. Ny grenade launcher. Ny armor.
Nej! Nej! Stå still, vi testar grejen. Jag ska inte ta död på den. Stå still. Det var så jag gjorde. Ja, jag bara reagerade på att flöta. Jag var inte alls med mig. Nej, det var det faktiskt inte. Vad skickar när jag ställde? Grejen var att du stod mot en låda. Så du flög åt fel håll. Jag sa ändå ska jag kan ner dig. Abyssen. Är du klar eller? Du tänker på... Tentry Spider. Ja, ja. Ja, det är den läggs i Path of Splice. Det är även någon växt långt och kista upp, men den är nog fel. Jag har den marken. Man känns det lite som Star Wars då? Detta är det. Alltså jag riktigt tycker att spelet är fantastiskt. Jag vet inte om vi ska in då. Ja, det är in här. Ja. Alltså jag ångrar så att jag inte spelade detta för 5 år sedan. Ja. A scout, report another down catch. What can I do? Now we are friends in our deep Peter Petra. Destination. Seriously. Fick du en massa bounties också? Eller wanted bounties som vi kallar mig nu? Ja, jag råkar nog klicka på några där uppe. I would never ask you to do something that wasn't in your own interest too. Oh, cool. Remember that. So, they're weekly bounties. The business. Mm. I will supply you with the Baron's location, with which I am quite familiar as... Det kostar 7 fragments. Men jag får mer XP, mer rymme och någonting. Jaha, jag bara köpte här nu. Ja. Tydligen då. Jag bara, åh, bounties! Men jag tar den svår. Jag har den Wanted Kalsa Scared Captain. Ja, kan jag se den där. Jag tar den Den vill jag med ha. För du lär ju kunna få det loten också. Glad you're righteous. Jag vet inte. Doesn't extend to commerce. Nu ska vi prata med Petra. Ja, jag har gjort. The spider gave us a chance to kill them all. One fell swoop. Just det, ja. Eller? Va? I think you'll find our friendship good, agreeable, good. Jag blev fan ledsen. Googlans satt lite så. Om man kan uppgradera bågen eller hur det funkar. Hur? Ja. Om du högerklickar. Ja, ja men den jag har den ute. Gå in och kolla min stream. Denna är redan uppgraderad till level 2. Mm. Men här vill så står det att... Ja, om du klickar på den. Ja, du måste ha vapen som är starkare än det vapnet. Ja, det har jag ju. Alla är ju starka. Ja, för fan du, ja. Ja, men då klickar jag igen på den där. Ja, jag gör lite senare. Alltså, man klickar på den, det var vapen du vill bli av med. Så tar du bara dismantla den. Ja, nej, det inte så det funkar riktigt. Jo, du kolla, bara håller inne med och sätter den. Kolla vad det står. Autumn at current power cap. Betyder att jag inte kan uppgradera det. Ja, för jag har uppgraderat mitt vapen 3 gånger. Så. Eller hur? Nej, vanligt vapen. Ja, det gör man ju. Det är därför jag blev nyfiken på bågen. Det som jag kan kolla på. Nej, annars är jag ute. Ja. Så det är lugnt. Jaha, de har ju perks också. Det har inte jag sett ens.
Nej, så här vitt kan inte jag ens dismantla. Nej. Ingenting händer. Jag kan uppgradera accuracy, men... Jag kan ta igen. Men det blir liksom inte bättre. Skitsamma. Skitsamma. Jag gillar det. Fan, ja, jag vet. Jag skulle säga till dig det. Jag sa jag skulle. Tror du jag skulle missa det? Nej. Jag bara missade ingenting med det. Fan ska vi? I don't know. Vi ska... Åh, blomma. Ja, vi launchar på den här. Den här. Ja. Vi ska launcha. Ja, let's go. Vad ser man i ordning mot timmen för? Pojken väl. Pojken väl gör mig imorgon. Ja. Jävla, missat fem mål. Ja, precis. Escape Facebook. Ja, Escape Facebook. Livestream. Var klockan 3 på natten. Full stream. Here we go. Full stream och 24 timmar. Wasse, mår inte bra. Ja, alltså jag hade ju varit hemma med den kylen. But we're here for justice. Aren't we? Rätt! Let's hope spiders tip about ultimate the Baron's location is solid. Fan, vad känslig mycket med alltså. No point in making a deal with the devil if the devil doesn't come through. Vad fan? Varför launch ut samma ställe vi var på? I will make it worth your while. Die, motherfucker, die. Hello. Say hey to my little friend Jürgen. Let's see, man, can look at yeah. Catch your recovery. Fan är det vi ska göra den, vad fint. Åh, det är kul att någon stod sköt på dig och jag runde hörnet och får en panna. Det var helt sjukt vilken tajming det var. Fan. Nu är han... Åh! Det gjorde stå någon här, vi är då typ sköt på det. Här. Alltså, från ett av... Och så kommer jag ut från det rummet, så bara... Ring! Vi ska hit oss. Det var bra. Spidey pig, spidey pig. Does nothing at all. Ow! Tyckte jag så, va? Bara... Many thanks, wow. My profitable friend. Vad är bossen nu? Ring. Vi ska ha ett bröt. Här är han. Han är stor. Kan vi stå? Kan vi skjuta honom? Jag vet inte så mycket skada. Men kan du stå still, eller? Ja. Jag vet inte, jag sprang den. Jag trodde aldrig jag kunde skjuta så långt och träffa honom. Han... aj! Ofta den stora fick plats här inne hit. Han TP-ade sig, sådana här cheater. Ja, det har ju inte så blivit bannor. Ja. Det är super.
var osäker om jag hade dubbelrösten. Jag tänkte det också. Frågan är om han klarat eller om han... Jag kan tycka det är lite synd att man bara har en granat. Ja, att det är en bild efter liksom. Ja, den är död. Ja. Helvete, det är som... Jävlar, om de skotten biter lite när det är sån range. Denna är skitbra hela tiden. Ja. Jag fattar inte det. Men jag tror också det har lite att göra med att den... Hallå. Go on! Take out your ghost! I need the target practice. Look out! Every shot I take adds another soldier to the Scorn army! Oh, det var en kompis. Ja, han knuffade iväg med sticks. Alltså det räcker att jag skjuter på det en gång för du skulle bli så rädd att sticka alltså. Aj! Försvinn! Åh, hell to the hell! Spider, det känns som... Spider! Älskar, de kunde väl döpa till ett namn åtminstone? Jag kan inte göra business, min vän. Do not let it trouble you. What's up? Transmatting cash. I might have to test on my phone. Oh, my exploding. Jag tror den slår av själv utan att fuska. Ja, vi ser kommer exploding. Ja. Det enda som är väl lite nackdel är väl att man är lite, alltså man får lite lite slött, men å andra sidan så gör vi ju skada där. Oh! Got it! Incoming! Ja, jag använder deras stort kanon för att jag kan ha min egna. Men för helvete, skjut med dem i benet, de är sköld, så dör det mycket snabbare. Ja, det är mynt. De är hemska med dessa. Jävlar vad lite jag skadar i öppan. Hur arg är du? Jag gör två ämnar sen efter fyr. Men jag är 12 000. Jag är ju rädd när jag går in med locket böken i ansiktet på. Vad är min loot? Vad är min loot? Sen, det var ju säkert den sista bossen. Den brände typ alla mina heavy armor. Gör du det? Hände ju för fan ingenting med hans liv. Nej, jag tror det lava där nere. Så där gick jag. Ja, gjorde du inte. Nej, jag lyckades missa. Bitta! Ja, min är inte heller uppe.
Alltså du brukar... Ja. Jag ska göra det lätt som korta tonår i marken. Ja. Kommer du ut på den här bubblan eller jag inte gör? Det är bra, det här är med. Öppet. Jag hade låt. Den är lite chubbig att hålla i mössan. Alltså. Mm. Så det är låt och sån pants. Jaha. Fan. Låt på trosor till mig. Vågar man hoppa upp röst eller? Märker du? Jag kan tänka mig att vi ska hoppa fram och tillbaka på det så, eller? Nej, jag kör ju gången. Jaha. Okej. Oj. Alltså, jag är ju... Åh, nej! Du... Fuck up! Jeez! Jag skjuter dig i ansiktet. Jesus Kingo. Oh, you think you will defeat my score, my Sipras, and my father all at once? Hey, let's have a sleep. You think you will succeed where Kane 6 failed? Och sen tror jag... Får vänta på mig. Nej, jag är turken. Den tror jag... det var ju inte turkisk flagg när man väl kom i närheten. Nej, jag förstod inte. Det ser ut som den här var långt bort. I do not need barons to slaughter you. My scorn will be enough to end you. Skynda henne. Ja, precis. Fan, ligger du där? Okej. Ja, himmel. Nej, ska vi veva med bägge dessa? Läckte man döda honom. Det var för känns det som att vi kommer få en boss till. Att bossen såg där inne. Ja. Det var bara provsvar. Jaha. Vill att vi gör. I do not fear the dead. I control death. And you. You're used to me alive. Go. Pursue your vengeance. I claim your victims for my score. Ja, men sluta prata och kom ut och veva. Stronghold is secure. Barons escaped. This was our best shot at ending this. And now they've scattered. Allies. What are we gonna do now? Okay. Hej! Vad fan gör du där borta? Vad fan? Hallå eller? Va? Hur fan kom du bort dit då? Jag vet, jag gjorde ingenting. Jag satt och kappade händerna. Men... Ja, jag bara, vad fan tar vägen? Jag fattade ingenting. You really showed them, didn't you? Piece of advice, eh? Call your enemy before you deal with them. Rex Isvan, the hangman. The silent sadist used to dock the arms of dregs with his bare hands. Canix, the man on emphasis on man. Demolitions expert with an irritating way about him.
Alltså man måste ju ha rökt på ett och annat när man kom på dessa gubbarna. Alltså det är ju en sån trip med syr och bara... Jag vet inte om... Kan det vara? Leader of a bombastic gang of pike riding heathens. They sow chaos everywhere they ride. The rifleman, Pierre Hahn, the only fallen alive who can make this shot. Nej, jag skulle kunna vara med. Likers, the machines, scourge of soulless descent, his blood sits at our control, protecting heavy armaments. Ögonen bara hänger längs spänveken. The leader of the barons, the first of the score. Nej, det är som gamla gula skoltid när man körde hardcore. När man raidade med annat folk som satt upp på nätet. Fy fan vad jag såg. Aldrin Sov. Traitor to his people, the man who pulled the trigger. He may be in the wind, but his barren, right? I shall aid Aldrin. You'll wind up at your feet. Pull the trigger. Det kanske jag med er. Jag vet inte. Det är helt sjukt. Jag får ju fan... Jag börjar gå back på mitt flex igen. Nej. Se om vi kan få med alla också. Ja, han får carry. Nej, han får börja från början. Det var loser. Nej. Ja, nästan. Men han kanske kan förklara vad fan vi ska göra. Ja, just nu fattar vi ingenting. Nej. Jag vet att jag kan panga hårt och... Ja, ja. Alltså dödandet är ju det minsta problemet till vi kommer typ till den dungeon. Ja. Ja, men alltså det påminner typ om Left 4 Dead. Ja. Du vet... Fight. Det är nog där, för man tycker det är så kul. Spider! Stop, bitch! So, even the great hero of the Red War. Speak to Pesan, det var helvete då. Det är kul liksom, det är hans flickvän och bara... Nej, jag vet inte, prata med Petra. Just det. The ride is complete, the crossing... That's the ride of your list. Ja. Vad ska jag göra för något? New mission available, okej. Alltså... Det är som... Vi ska TP igen. Dude. Vad heter questen? Target the Rider. Tror jag. Ska kolla här i landningsscenen. Jag gillar att man kan kolla sin inventory när den landar. Jävligt smart gjort av dem. Ja, jag vet. Jag sorterar den. Ja, inte för dig fast än jag, inte då. Jag är inte det. This garage belongs to one of Aldrin's barons. Yavix, the rider. Kött i Janne, det är väl för fan inte jag. Take the rider's pike for a spin. We won't have to find her. Vem ska jag ta på en ritumme? It's biologically calibrated. Let me run some diagnostics. Aha, like har du en egen bil? Ja. Aj! Nej. Ja, alltså den min, ja. Men det är väl inte den jag ska ha? Aj! Alltså, vad ska vi göra? Döda, eller? Nej, han håller på att fixa. Almost there. Nu kan vi börja döda. Ja, de har ju bara... Vad har du för efter bil? En sån, man kunde samla med. Hur? Det är där inne. Då kan vi röra. Fan, jag missar helt den här ju. Men jag vill inte rida spär då. Jaha, den var precis innan. Ja. Hoppa! Det är ju gubbar här inne ju. Asså? Alltså. Det är så här lämpligt. Jag ska bara skjuta in det. Det är inte nödvändigt. All set. Let's ride. Fan vad den äter lite då. Fan vad den gör lite ren ju. There's prison of elders security footage of her swearing revenge on him. And, well, you know the rest. Aj, yeah. Ja, ah, det är där det brinner efter. Jaha, och så tar min bilstryk för det. Makes sense!
Eller man kör in i någon liten gatusten eller något, vet inte. Ja, så. Jag älskar kan. Vi går stark. Ja. Nej, det skog sig. Skog tillbaka. These pipes have a very distinctive exhaust signature. Right now, it's all over my scanner. Ryder's gang is nearby. Jag kan skjuta. Jag kan skjuta. Vi ska skjuta Ryder's minions. They're talking to the writer on a secure frequency. We can triangulate her location with a little more data. Oh, hi! Ja, alltså, den överlever det här. Oj! Jag älskar. Att det var chicken race där. Kan vi ha på mig att göra det om den? Hunter Riot. Alltså min kommer inte... Nu ska vi hoppa av. Tack. Så det är när jag bekymrar. Ah, kom ändå rätt långt. Close. There she is. Where are you? Ja, ah, kolla nu. Alltså det här är ju för fan ingenting. Nu vet du bara irriterande. Vad är det? Nej, den. Ja, det gjorde inte. Ja, jag är fyrk, jag sa det. Jaha. Vad nej. Uppmärksam. Ja, vi var sen. Får vi när vi kör en bit. Fuck that. Eller ja, kan. Jag får ut den här. Hur många, alltså det är ju lite så här, kommas. Kommas. Ja. Alltså det är lite som att köra förbi ett getingbo. Den första reten bär upp dem, den där får smällan här så. Jag dör han. Han är ju snabbt som hästen mig. Ja, jag driver bara så att jag ska passa. Ja, men jag är redo med en driver. Vad fan är det? Ja, jag står här uppe. Aj. Står jag. Oh! Jag såg det. Aj. Vad är det? Tack tillbaka. Han är där borta nu, eller vad fan? Ja, jag ser inte honom. Jag tror jag är där. Aj. Jag älskar att inte de tar stryk och står på skiten då. Ska vi tillbaka nu hela vägen, eller? Ja, jag ser inte honom.
Ja, men för helvete, ditt luder. Jag tyckte det gick lite fort nämligen annars. Vi fick en ny pidbåge. Fick vi? Ja, jag fick det för. I got it! Och sen fick jag någon ny bil. Jag har inte kollat den. Jag får se vad jag fick. Ett liv. En ny side då. Ja. Du har säkert fullt med vapen i en Luteberg så du kommer kanske inte få mig. Nej, jag brukar till smantla. Kör. Jag fick någon ny båge. Ja, men jag är 1100 nu. Fast den är free här inte typ stället. Den är lite snabbare i härningen, men det är ju ändå. Den är nice, men jävla dålig mobility. Vad fick jag? Jag fick en sidearm, 1100. Okay. Mm. Det är kul att jag har köpt pigbågen som fick den, du inte. Mm. Du får pigbågen och jag får något annat. Vad fan ska vi? West. Oj, jävlar vad upgrades jag hade fått. 15. Upgrades. Upgrades, ja. Vad är det nu? Alltså gearet. Mm. Jag gick från typ 12.30 till 12.51. Jävlar. Så jag hade missat lite upgrades. Ja, jag har missat en bättre kanske. Så att, Jag har bättre. Jag undrar hur mycket mitt vapen var ner med. Jag har 12.47 nu, vilket är mitt bästa. 12.69. Pigbågen var ner med så fan. Ni gör det? Ja. Jag gillar den ju. Vad ska vi nu göra? Vad ska vi nu göra? Vi ska hit. Med bomber. Ja, kör vi. Let's go! 67 tror jag egentligen. Queen Adde has launched again. Queen Adde? Jaha. Mm. Jag menar för att jag är sexy. Eller? Sexy bitch. Sexy and I'm bitchy. Eller? Ja, typ. Ja. Jag undrar hur fan man är uppgraderad. Men ska jag prata med Lasse Månö och säga att du behöver vara på ditt femskift nu i alla fall 2 veckor nu för att det är hardcore nu. Ja, vad är det? Vad var det? Vad fan grejen är Lasse detta? Alltså jag hade faktiskt skaffat oss ett liv nu tillsammans som vi behöver. Ja, vad gör ni då? Lägg en ting! Ja, vi har en hobby ihop. Om du nu måste veta så har vi sex. Fan, det här är ju som en diskuterad spel. Ja! Det är sex också, det är ju grej. Ja. Alltså, vi är på sån här swingers party. Vad gör ni där då? Nej, precis. Vad händer? Jag tror det. Det är alltså som... Först får du vara rätt mamma. Åh, jävla nice vapen. Du vet, det smäller. Det är bombom. Jag stängde. Ja, men för helvete. Wow, alltså. Oh, helvete! Ska han gå på ryskända, eller? Nej, men
main, no? How about you? We have to disable that splinter mine, or this whole place will blow. Så jag börjar fundera på vad ska vi göra med den main då? Vågar man... Ja, vi ska stå här inne. Så kommer de attackera oss. Ja, för jag blev lite sådär smått rädd, vet. Ska den smälla i ansiktet på oss? Men det var andra som smällde. Så jävlar vad små skitar. Are you stupid? Red Legion ships above us. Must be the Cabal the bomber mentioned. Let's follow them. Ah, we ska borta. Kom igen. Nej, jag skallade vägen så att det stod så tillbaka. Amen. Jag älskar det ljudet. Vadå? Men... det är ju ledsen. Ja. Vänta, jag tycker att man ska göra det. Det står bara ett timme här. It's burning, baby! Vi ska döda en massa wolves. Alltså, skjuter du mot några? Aj! Kom här! One, two, to go! Where are you? Åh, helvete, det är långt. Ah, den kommer du. Ja, men den, sa jag. Åh! Oj, jag hittat död! Jag har hittat loot! Nej. Ja. Loot! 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 Nej, var nere för här. Jag kan bo! Vart åker jag loot? Ja, jag är lugnt. Nej. Åh, jävlar i havet! Jag vill att jag får släppa allt. Ja, jag gjorde att jag trillade ner där. Så det var ju tillfällighet. Ja, vi får ju... Ja, du släppte att jag gjorde inte att. Men det är inte så att jag inte skulle klara det, liksom. Alltså... Vad har vi nästa? Vi vänder en massa grejer. Ja, det har vi då. Det är kul att den är immun mot den. När jag skickar min rocket långt, för jag vill få det ju det avtalet lite fort. Alla andra dör förutom han. Vi ska nog springa oss. Åh! Ja, jag vände. Ser du det? Nej, han har tagit luften! Han landade på det. Det där går inte. Hon går på dem alldeles. Ja, de var helt sjuk, säger vi. Vad gjorde du? Fast kommer de spåna i frågan nu? Åh, vad är detta för något? Yeah! Åh... Oh, en! Jävlar, ta nu en C som får jag be. Jag dör. Nej, du... Åh... Vi har inte tid. Hur lång tid innan du rör? Gå
du benet. Men helvete. Ja, jag ville bara ut och få loot. Fan vet jag. Du vet man chansar. Jag tänkte där kan jag. Ja men vad fan. Sticker jag hela vägen här uppe från där jag ligger och kan. Jag är precis inom bossen. Det kommer upp respawn restricted. Du väntar en vant. Loot? Loot. Kan vi skjuta på honom nu eller? Och han tar skada eller? Jag har en svart skön. Hallå! Aj! Aj! Är jag där eller? Ja. Nej. Jag har bara svart skön. Jag hör massor. Ja, slut med mig här i... Vem, är det boss som teleporterar sig hit eller är det någonting annat? Jag tror att det är Aj! Alltså du är immun mot det med jag. Oh jävlar, det är någon sån. Alltså varför, vad hände? Oh fuck, bomber. Kan du respawna mig eller någonting? Nej, jag ser inte det här inne. Jag kan inte göra skit, jag var svart på den. Last Guardian Standing står det, men jag ser inte det någonstans. Jag kan inte uppe dö. Jag måste ha en massa bombom. Jag måste stoppa honom. Ja, bara gör det. Se vad jag kan göra med det. Fast, han läste hur du departade. Players left. Ja, så där dog jag från bossfight. Jaha. Då nu försvann jag. Nej, nej. Men, nej, alltså. Nej, nej. Alltså, jag tog livet av mig själv. Jaha. Jag är inne på dig nu. Ja. Vi får se om det funkar. Lite sparkligt, va? Nej. Jag ska stå Last Guardian Standing fortfarande. Nej, jag flyger nu. Nej, alltså det var ju bara... Det var ju bara flyta på ju. Så fortfarande Last Standing på... Jag fick svart skärm igen. Om jag prövar att backa då. Nu är jag här igen. Nej, nu är du det. Jag har gått in. Nej, alltså jag är på väg mot det. Jag tror det hände något när vi gick in där. Nej, alltså jag gick aldrig in igen. Utan jag väntade på... Nej, men första gången. Ja, första gången. Ja. Gud, att jag inte spelar fattar. Eller bara, nej, han ska inte vara med. Jag vet, om det kan vara för att jag var först. Till respawnen, kom. Ja, nu är du inne. Nu
Och vi ska springa upp dit sen, för vi ska upp och... Nu kommer en bomb där uppe. Men nu kommer de, du vet, sådana här boom-booms. Jag tror inte det är friendly fire gånger i alla fall. Dessa vill man inte släppa i närheten heller då. Heller tomt om jag. Kom flygande och skrev in. Och det är inte det som en sån här komedifilm. Du vet när någon kommer, en gubbe, vet. Ja. När sin pola räddar. Så bara kom någon flygande och svarade över mig. Alltså den här är otroligt. Alltså. Kan jag lägga den innan de här som skrattar? De här som är där när de får det. Ja, nej. Sen bara på... Det är nice att lägga när de står bakom här med grejer. Ja, ja. Ge mig loot. This place is rigged to blow. We have to leave. Hurry. Diffuse the bomb. Vad är bomben? Undas eller vad som. Jag vet inte vad det är. Vad kommer? Här är det. Tack. Oh, legendary. Det är liksom jävla. Många grejer, fan. Han låter det. Jävlar, han låter det. Fan, han låter det. Jo, vi var fett och skulle ta det. Ja. Wow! Massa bra. Vad går det? Ja, jag tänkte jag bara hoppa in här så kanske. Den vet ju sen inte vad som räknas med diffuser. Jag vet inte vad det är. Ja, men den ena tickar ut och den andra står ju... Skulle någon skulle smälla den? Fan. My name. Ja. Nu är det dags att springa igen. Guardians are defenders of the light. We just have to remember. Oops! Guardian town. That's all there ever revive. Nej, hon rakt fram jävla. Jag råkar det. Jag vet inte. Jag har en sån fixidé att trycka på D ibland när jag trycker på W samtidigt.
Jag har märkt det flera gånger. Jag tror typ att mitt tangentbord har varit sönder. Men jag kommer på mig själv att jag har in i det. Det är helt sjukt det. Nu fick jag en hjälm. Nice. Som är 1100. Jag fick någon hand cannon. Vad fick jag med? MK27. Jag vet inte om jag är så jävla intresserad. Och det är någon sån här gammal helig revolver. De är nice, men... Men jag förstår inte de här grejerna som inte har stats. Ska de uppgraderas eller fan? Jag vet inte. Okej. Man behöver modda och grejer. Oho. Det är så det funkar. Då fattar jag ju lite bättre. Vadå? Man kan modda grejer. Mm-hmm. Nej, jag är man med. Ja, om du kollar på min stream här. Ja, ja, ja. Du ser den här 1100. Ja. Sen här har jag grejer, det kostar energi. Den har 4 energi. Ja. Och de här kostar olika. Och sen ger de, typ de här ger ju rent av stats. Ja. Jaha, resilience, recovery, mobility, uh-huh. Intellect, strength, discipline. Jaha. Uh-huh. Ja, det är sådana enchantment kort. Ja, typ. Är det det man ska farma ihop med? Är det tid? Jag vet inte. Hur man nu får det. Jag tror inte jag kan TP oss längre. Nej. Nej. Det får du göra. Vänta det. Du är fire. Jag kan, om du... Jag kan vara... Du kan promota mig om du... Ja, jag gör det. Bara gå in i roster. Roster? Och sen details, sådär. Disband. Bara ta upp min gubbe. Ja, det borde vara. Det borde vara nu. Jajamän. Jajamän. Vi kör en till. Sen måste jag börja med Johan. Ja. Och du måste gå och lägga dig. Nej, jag skulle in och duscha och grejer med. Ja, samma sak. Jag ska leta upp en Destiny-podcast och lyssna på i natt. Vet du vad det bästa är? Det var inte ens ett skämt. Ja. Jag sa att jag ska leta upp en Destiny-podcast och lyssna på i natt. Och det bästa är att det inte ens var ett skämt. I believe you. Men fatta vad jag det... tolkar inte ens det som ett skämt, så att det... Jag bara hade det på mig. Men jättebra, så kan jag ha det Wikipedia så. Hade? Hade? Jag bara, nej, men... Ja, du har ju en tid, men jag är med i sådana hardcore gamers... Hardcore gamers real. Ja. Bara, hm? Titta! Du måste bli en jävel! Nej! Fan, tråkigt! Vi skulle hitta. Ja, vi ska hitta. Här är vi inne i oss. Nej, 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 nej. That's one of Spider's servitors. It might help us out if we free. Jag har kommit ingenstans. Åh, vad stor kille. Servants are holy to the fallen. They create the evil that the fallen need to survive and grow. Shocking the scorn, who were once fallen,
would even attack servitors. Mm-hmm, nöjd då. Plocka lite loot som man. Låt. Ja, vi ska hit. Det går. Det gick. Jag vågar ta till en längre. Ja du, den vågar jag inte göra från denna vinkeln. För varje gång jag har gjort så i luften så har den jävla vänt sig en kullerbytta. Ja, och för mig är det helt ologiskt varför den hamnar upp och ner. Alltså man boostar ju framåt så det borde ju... Peekaboo! Ser dig! Aj då! Oh, helvete vad... Alltså jag fattar inte varför jag kan skjuta ibland. Så jag är obegränsat med skott i bössan och ibland inte. Nej, men det är nog en skill på vapen. Ja, men det är bara ibland det funkar. Om du ska säga att det är något särskilt på skjuten. För jag hade det med något vapen att... Jag vet också, det är det. Ja, det var typ när jag gjorde med lejattack. Det fick jag typ mer. Skanerat. In i källaren. Min basement. Är du haft lite så? Vad är han? Han är så. Det är kul att man enskottar någon när man slår någon. Aj som fan. Ja, det spånade bara en massa. Hela tiden. Jag tabbar, så kommer du. Ja. Jag vet nu, eller? Ja, jag har musik. Stenta grejer. Då är han immun. Ja, och jag var immun. Det var ju färre än att jag hoppade jag gjorde det. Aj, den skjuter. Ska vi in här? Ja, vi ska in där. Fan vad drygt, jag tror verkligen ultin. Ja, jag kom ju. Jag såg att du kom och jag bara smälte dig han. Han bara... Nej. Jag skickade min jävla rocket lägger på, eller den rocket launchen på mig. Den gör ju så satans med skap. Bara, amen! Nej, nej, nej. Ja, sen har vi egenskottar med oss nu. Nej! Rent hus i alla fall. Vad fan var det jag skulle på Masakos buss? Vad är det? Ja, men nästa. Va? Jag fick lägga mig senare.
också. Ja, jag jobbar det. Jag vet att han la... Alltså, han tar upp mig fri. Men det är jag inte ledsen nu. Är det hitåt eller? Jag följer dig nu. Maybe a bit of chest. Inte alls greedy heller. Maybe. Om man säger så. Loot! Men det är som de fiskmosarna du vet i Hitta Nemo. Mine, but loot. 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 Maybe a bit of loot. Just one. Give me one. I need it. Please. I need it. I need it. Vad fick du till nu då? Jag fick ett vapen. Vad fick jag? Men det var säkert en roligt vapen. Vilken chestpris! Nej! Det här är legendary utan någonting. Fan, jag önskar att någon kollade på streamen så de kunde berätta fem vad fan det gör. Likadant med det ghost-källor man har. Den är med hur mycket som helst man kan uppgradera på den. Mm. Aha, kolla en stream. Mm. Är du inne där? Mm. Han kan man uppgradera också. Ja? Mm. Så han får mer energy. Mm. Och sen kan man uppgradera detta. Jag kan göra det. Mm. En kan jag göra det. Men det är sådana jävla enhancer med en korv. Man behöver jaga kuken. Ja. Oh. Generate gunsmith telemetric data om solar weapon final blows. Final blows? What the fuck? Jag älskar man en hand cannon med som är... XP gain. Kan man inte få mer loot någonstans eller? Åh fan. Så jag kan ersätta den. Vad gör du nu? Men sen, vad fan är alla de inventory? Vad fan är alla de consumable och... FD-scar. Nej, det vågar jag inte göra. Nu börjar jag nog fatta lite. Ja, må. Kan du förklara sen på svenska då? Ja, faktiskt. Tror jag kommer kunna det. Var vi klara nu eller? Ja, jag måste göra min ordning. Mm. Ska jag leva här nu då? Åh, fan. Nu är jag med lite. Duktig. På upp...
men typ fick jag en chesspiece, eller en bra chesspiece som är en skit, eller är alla dåliga. Vilken är sämst då? Du är sämst. Som jag väljer dig. Ah. Jag tror man masterworkar grejerna när man uppgraderar. Och detta är ju en void armor. Som detta, du ser... Åh, jag kan ändra det. Huh. Ah, skitsamma, det är inte vad ovanliga grejer jag får, men jag leker lite med det då. Vad fan ändrar du? Eller vilken armor pratar vi om? Med kläderna och det, eller? Ja, ser du streamen eller? Ja, aha. Nu ser jag om jag trycker på den. Change energy type. Ja. Och sen har du massa upgrades. Ja, nice. Som jag väljer dig där. Okej, okay. Reduce incoming solar damage. Reduce incoming damage from combat point blank. Jaha, snackar man att man kan uppgradera sitt... Ja. General armor. Okej, okay, som jag sa... Jag trodde du vet det bara vad du vet att man fick. Du vet den här olika energyn. Jag med. Från Lota. Det trodde jag med. Och sen den är frågan vad man ska ha. Då fan vet jag om det är strength, discipline, mobility, recovery. Resilience låter ju jävligt nice dock. Ja. Det känns ju som man måste veta om man späcka här. Men ja, sen så verkar man kunna väl ta till för mycket med sig. Nej. Ja, du kan ta bort dem. Trodde jag. Jaha, okej. Okay, jag behöver... Resilience känns ju ändå som att... Du får kolla på din gubbe om du går in här vid. Ja. Sen har du ju, jag menar min intellekt är ju 14. Och det är jag menar resilience låter ju generellt, det är som att man tål desto mer. Min sån klass är ju mobility. Ja. Det står verkligen hunter class stat. Reduce cooldown on your class ability, increase your movement speed and maximum jump height. Det är ju den jag ska pusha liksom. Men frågan är vad jag, vad fan går discipline så? Men då går jag ner där när jag satt på den med power. Jag fattar inte riktigt. Sen har jag det här. Jag har fått. Åh helvete. Och sen... Har du haft en sån... Har du haft en sån legendary grej? Vad menar du? Alltså legendary armor. En sån som jag har. Ja. Eller vad menar du? Alltså om du har legendary armor. Helvete vad det fanns ännu mer grejer att klicka i då. Vad menar du? Alltså energy armor. Alltså om du... Ja, är det. Den sista steget där på den, alltså det var helt löjligt. Sista steget. Kolla på min stream. Ja. Är du den eller? Ja. Ja, jag vet inte. Jag har ju kvittat lite. Jag vet inte om det var dåligt. Men jag förstår inte varför den har så låg power level. Men jag fattar inte riktigt. Warm cells you create affects the damage targets at greater distance. Defeating common 7 serifer or equalous weapon has a chance to drop a warm cell. Men hur kommer det sig? Du måste. Fan är warm in cell för något då? Men det är en ny submachine gun jag har ju. Ja, jag fattar inte riktigt. Det känns som att det börjar roda på den. Det känns som att det börjar onödigt att ha ju. Fick jag några quests? Fick jag lämna en jätte? Nej. Ja, det är skämt.
Jag är fan sugen på season pass alltså. Vad tror du? Vad kostar 1000 silver då? Och det är billigt så inte. 86 ben. Nej, vad dyrt. Det är snål. Oj, den var ju nice. Frågan är hur mycket skit jag... Jag ska se hur man går med en klar. Hur jävlar? Nej, jag bara hoppar med liksom. Hur gör jag det? Clans are optional groups of friends that can come to online games. Coordinate with your clans. Okej. Okay. Ska behöva googla på det. Alltså nu måste jag fan överleva som en gud alltså. Aha! Nu vet jag vad saker och ting med här då. Mobility är ju maximum speed movement och grejer. Ja, du har ju en klass... Titan class that reduced the cooldown of your class ability, increased the amount of damage you can take before dying. Reduced the amount of damage you take when break out of stasis. Och det är resilience då ju. Och sen har jag ju recovery, ja. Och sen discipline, det är ju med handgranater, hur ofta du kan använda det. Så det som är en discipline då, desto kortare cooldown har du. Intellect. I Christy kan man ha superbryta långa ut ur sitt mål ofta. Stasis ability have long cooldown stand arc zone and void. Är stasis nu än? Och strength i Christy kan ta en fjol melee ability. Ja, ah, okej, okay, så beror på om jag kör range eller... Ja, jag får googla lite på det. Ja, jag gick all in här. Jag gjorde som gamla WoW-tiden. All in i resilience.